Hej alla vänner! Då ska vi se på dagens avsnitt, vilket är nummer 4 i ordningen av City Skylines Millennium Island. Ja, vi kikade lite på detta förra gången. Vi går in i staden så ser vi vad vi har gjort. Jag har gjort lite, snygga till lite off camera som sagt. Ska visa lite vad jag har gjort. Vi sa ju att vi skulle ha en väg här som gick in och en väg som gick ut. Jag gjorde en liten förändring där och ändrade mig. Så att vi kan köra in och ut åt bägge hållen här. Och även här kan man köra åt bägge hållen. Jag tror det blir lite bättre upptagning när det gäller ambulans och poliser och brandmän och sånt. Och, ja, så att det vi får se vad som händer. Sen har jag gjort de här vägarna, eller av de här gångpassagen som ni ser här. Ni kommer få se mig göra dem fram igenom här, så att jag lovar att det är inga problem. Och sen så satte jag lite träd här. Även här har vi ju där man kan gå emellan de här olika. Lite här överallt. Och så lite snygga träd här, så att det blir lite grönt och fint här. Vi kan gå in här, kan ni se. Tyckte det var lite fint. Sen gjorde jag en litet område här. Här har vi en high school. Här har vi en elementary school och här tänkte jag att vi skulle bygga ett bibliotek. Vilket vi kan göra nu. Vi sätter ner biblioteket där. Så, kommer de bli nöjda och glada, för det hade vi nämligen inte innan. Vi går ut här och i samband med det här biblioteket så tyckte jag att varför inte göra som en liten park här. I Martha's Square. Så vi sätter dit lite stenar, lite träd. Här har vi några schackbord, en gammal kanon, lite bänkar. Här kan man köpa sig någon tidning och kanske lite frukt och en hamburgare eller en korv och bröd eller vad de nu vill ha för någonting. Och så lite bänkar och lite så. Och så finns det lite ljus här också så att de kan se på natten om de skulle, eller på kvällen när det är beskymning. Om de nu skulle vilja kanske sitta i, gå ut och sätta sig och läsa en bok härifrån biblioteket eller vad de nu vill göra. Eller en tidning eller någonting sånt där. Så. Där har vi satt en begravningsplats. Jag tror att den var med förra gången. Jag kommer inte riktigt ihåg om vi satt dit den eller om det var jag satt den där. Ju när man levlar upp här, det har vi också gjort där som ni ser här. Vi hade gått till det. Vi hade hamnat på 2400. Just nu har vi 4000 i befolkning. Och då får vi ytterligare lite grejer. Vi får en posttjänst som vi ska sätta ut. De vill skicka lite brev. Taxi kan man välja. Olika transportalternativ. Alltså buss och tram. Det är samma sak som spårvagn. Och så färjetrafik om vi skulle vilja ha det. Sen har vi fått lite nya policies om det är någonting som vi tycker att vi skulle vilja ha. Och vi har fått lite nya typer av vägar och intersections. Alltså om vi skulle vilja bygga olika saker vid korsningar och sånt här om man säger så. Det kommer vi också göra lite längre fram som sagt. Och så har vi fått lite motorvägar och lite andra typer av vägar och sånt som vi säkert kommer använda. Sen har vi fått vattenrör som är upphettade. Det har vi inte haft innan. Så att man kan få värme också. Och så har vi fått lite nya grejer då. Man kan ha vägtullar om man vill ha det. Det har jag valt att inte ha här. Inte just nu i alla fall, vi kan se på det också. Och lite andra olika. Här har vi en geothermal. Det är någonting sånt där som gör att vattnet hettas upp. Som man måste ha det också. En boiler station, det är ingenting som jag har kollat på än och vi får se, vi kanske tar det lite längre fram. En fiskfabrik och lite sådana här olika grejer. Post office, det kanske är någonting som vi behöver också ha då. Och så är vi på väg mot 4600, då är det ytterligare lite andra grejer som kommer att poppa upp här. Att vi kommer få lite andra grejer här också i policies och lite intersections och lite vägar. Något annat som vi kommer få här kanske. Väldigt mycket vägar kommer vi få. Ja, polis, headquarters, fire station. Det är alltså större typer av det som vi har nu. Det är väl en typ ett
Det här är ett sjukhus. Det vi har nu, det är typ som en sjukstuga eller en distriktsmottagning eller någonting liknande. Mindre grejer, om man säger så. Och så kommer vi få lite andra grejer här. Lite olika saker här. Men vi tar vi när det kommer. Bra. Är det något mer som är gjort här sen sist? Jag gjorde den här också. Jag justerade så att det finns tre vägar där, så finns det vägar åt alla håll där också, om man säger så. Något mer. Och sen bara jag bara lagt ut vägen här egentligen för att göra gridder lite. Ska vi se vad vi ska göra nu. Nu har vi byggt den här lilla, vilket var bra. Vad har vi för andra? Jag har även gjort så att jag har griddat hela rutan med vatten och vattenledningar. Och då är det inte värmeledningar utan det är vanliga. Det här vet jag inte alls. Jag har själv aldrig använt de här innan så jag vet inte alls hur det fungerar riktigt. Men det, de kostar betydligt mycket mer säkert än en vanlig vattenledning också. Ja, det gör de. 5 gånger så mycket. Det kanske är någonting vi behöver titta på längre fram. Jo, det har jag gjort också förresten som jag ska visa er här. Det var som jag sagt förut, det här landfill som det här kallas. Jag gillar inte riktigt dem. Jag tycker inte de är speciellt snygga. Och de tar upp väldigt mycket av pollution, alltså avgaser och sånt, avger dem. Så jag har byggt ett recycling center. Och så har jag byggt 2 stycken sån här recycling solar panel center. För att vi hade ett litet problem med sophämtningen i slutet på förra avsnittet. Så att den här håller på att tömma sig. När den är nere på 0 så kommer vi att skrota den och skicka iväg, alltså ta bort den helt enkelt. Men den måste vara nere på 0. Det är det som är så dumt med de här. De här kan man ju välja att ta bort när man vill, men landfill måste vara på 0 för att du ska kunna ta bort dem eller för att du ska kunna flytta dem. Så det är lite så, ja, dumt tycker jag personligen. Därför gillar jag dem inte. Då ska vi se vad vi ska ha. Vi har ju fått låst upp lite grejer här också. Här är ju lite olika. Här är vi den här, tänkte jag på. När man klarar av vissa delmoment i spelet så får man vissa unika byggnader. Om ni tittar här alldeles strax så ska vi se här. Vilket gör att de, ja, det står ju här då att det är Statue of Wealth heter den här då. Det är en staty som man kan placera ut. Det blir som ett litet Statue of Shopping. Och så är det olika nivåer på de här. Jag tänkte mig den här. Mall of Moderation. Det är ett köpcentrum. Jag tänkte vi skulle placera ut. Och jag hade tänkt mig att vi skulle sätta den här. Den är ju bra att ha mot en huvudgata. Så. Den kommer ge en boost mot alla som är i det upptagningsområdet som säger. De kommer bli lite gladare. De här byggnaderna kan man bara sätta ut en gång. Så de är unika vid ett tillfälle. Anledningen till att jag sätter den där ska jag förklara om en liten stund. Vi ska även sätta ut ett Health Center. Det är alltså en barnklinik kan man säga, att den ökar då barnets, eller ja, hälsan för barn och sånt. Och den tycker jag vi sätter här, för den tar upp hela området här som ni ser. Då täcker vi in hela den griden och vi kommer även sätta in Eldercare, alltså ett äldreboende. Den sätter vi bredvid här tycker jag. Och då, för då tar den upp, ja, faktiskt allt det som vi har byggt hittills, om man säger så. Vi zoomar in lite där och så sätter vi den så. Och de här är sånt som är bra att, jag tror vi ska starta igång spelet också för att så inte pengarna tar slut här. Så, och de här kommer ju krävas att sätta ut med lite jämna mellanrum så att alla blir glada och vill kan använda sig av det här. Kan zooma in lite så ser ni hur det ser ut där. Där är ett äldreboende.
Där är ett center för barnen. Och här har vi ett köpcenter. Som säkert de kommer tycka om och börja använda. Och ni hör, det är ping, ping. Ni ser här. De är supernöjda med det här köpcentret. De är supernöjda med de här två. De uppgraderas till höger och vänster överallt. Vi trycker på en av de här. Tack vare att vi har satt ut olika grejer så uppgraderas byggnaderna och då blir de så kommer de då att kunna användas av mer personer och sånt om man säger så. Så det här är jättebra. Det är positivt. Så har man det här lilla pinget i bakgrunden så ping, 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 ping. Då är de supernöjda. Vilket betyder att vi gör någonting bra. Då ska vi se vad vi ska fortsätta med. Ja, och som sagt, här var ju det vi gjorde lite sist där vi hade plockat lite träd. Jag har fyllt på med lite mer träd där för att få lite mer höjd. Tyckte det såg lite glest ut med de granarna som var. En annan grej vi ska göra för att få mindre stopp i trafiken, det är den här. Det här är en mod som när man låser upp gångbanor så finns det, men som sagt, det är som, vad som jag sa i inledningen av den här serien, att det finns olika moddar man kan ha. Och det här är en mod som jag gillar. Den heter Overpass Builder. Och används i rondeller framförallt. Så när jag väljer en av de här byggnaderna, eller de här gångbanorna, så trycker jag på den. Så blir den gulmarkerad och så vänsterklickar jag. Pang! Så bygger den alltså ett... den bygger vägar för personer att kunna gå ut. Och då stängs nämligen också, om vi trycker på den här. Så stängs också gång eller övergångsställena av automatiskt. Vilket gör att trafiken kommer flyta smidigare. De kommer inte behöva stanna för att släppa över folk och sånt. Men alla människor har då, kan då gå precis vart de vill här. Det vi behöver göra, säger jag, det är att ta bort den här byggnaden. Det såg lite konstigt ut. Annars så ser det helt okej ut. Vi ska ta bort de här träna, tycker jag. Det ser lite konstigt ut. Kan vi placera ut en bit kanske eller någonting? Och som ni ser, de gillar den. Hoppsan. De går här lite överallt. Och de slipper också stanna för trafiken om man säger så. Den går att använda på rondeller som sagt framförallt. Är den väldigt bra. Ska vi se här. Frågan är om vi skulle flytta den här kanske. För att ha något lite roligare där i mitten. Varför kan jag inte trycka på den nu då? Så då. Så ja. Vi ser vad det kostar. Flytta den. Tar vi bort den nu så kommer vi att tappa connectionen bara. Med elen. Så därför är det alltid bra när man ska flytta grejer och pausa spelet för stunden. Och där var jag inte så... Det här skulle jag vilja ha den kanske. Eller ska vi sätta den i skogen? Det genererar 3. Och genererar den där 4. Den genererar väldigt lite egentligen. Och här ute kan vi inte sätta den. Slå ner den här kan vi inte heller. Nej, den får stå kvar där för stunden. Så får vi fundera lite på vad... vi tar bort träden där. Men kan vi starta igång. Den kommer till slut att försvinna. För jag har en annan idé vad vi ska ha där istället. Men det kan vi ta lite senare. Kommer jag inte sätta ut idag då. Här har vi en bar som visar lite olika när det är grönt. Orange, gult och rött. Är det grönt så är det som sagt, då är det grönt. Då är det bra.
Då ligger vi på nivå. Är det gult eller orange, då börjar det bli lite kritiskt. Det ser det är elen, den börjar bli lite knackig. Så här får vi nog kolla på, kanske sätta dit någon mer strömkälla. Vi kan göra det med en gång, det är lika bra, så slipper vi att tänka på det. Frågan är vad vi ska sätta dit för någonting. En sån kanske, för de är även, som sagt, det går ju att byta ut sen lite senare. Vad ska vi sätta den dock? Nej, vi tar en sån här. Kanske skulle ta en sån här. 12 000. Vi kan kolla på det. Det här är nämligen som du sätter i vatten. Och då vill man ju också helst ha den så på ett mörkt vatten. För tittar ni på... jag kan zooma in lite till så ser ni. Ser man då på... den kostar 12 000. De här kostar ju 6 000. De genererar 8, de vanliga vindkraftverken, de här. Den här genererar 12, som sagt. Och den kan maxa upp till 20. Och sätter vi den här så får vi 20. Sätter vi den på ett ljusare ställe, vilket betyder att den är grundare. Här har vi bara 12, här har vi 14 och här har vi 19. Här hittar vi ett ställe där det var 20. Tycker att vi sätter den där och den connectar upp däremot. Det blir perfekt. Så. Då ska vi se. Och som ni ser här nu är elen grön. Och nu har vi överskott där. Så det blir jättebra. Vi kan till och med kanske ta bort den här helt och hållet då. Skulle vi kunna göra. Vi gör så. Ja. Och som ni ser då så försvinner elen mellan de här olika cellerna. Därför pausar vi spelet innan. Trycker vi på elen och så har jag en liten grej, en asset som heter Solar Greenhouse. Det är som ett litet växthus som man kan placera ut. Jag tänker vi placera ut det här. Så placerar vi ut det här i skogen. Och då connectar de här emellan. Vilket, om ni ser nu, blir de blåa, så tappar de inte strömmen. Jag hade ett här för att de skulle connecta. Jag hade ett här för att de skulle connecta innan. Vi kan ta bort den här. Så. Och låter man dem bara vara kvar så är det inga problem. Då kommer det alltid finnas ström däremellan. Det är istället för de här elledningarna. Jag tycker, som sagt, som jag har sagt innan, jag tycker inte de är speciellt snygga. De här är lite finare. Ni ser att det finns på lite, vi har dem på lite fler ställen här. Det är de här små gula staplarna. Vi kan gå in på någon här så ska vi se. Då kan ni få se hur de ser ut. Vi kan zooma så långt. Där. Ser ni dem? Det är som ett litet växthus. Alldeles här bredvid kyrkan. Här har vi en. Det är bara för att de ska connecta ihop här också. Ett litet växthus istället för de här luftledningarna. Det var den. Vi behöver titta på att... Vi kan se hur det går för den här. Den är fortfarande 11% full. Vi kan öka farten lite så går det förhoppningsvis lite snabbare. Och vi genererar fortfarande bra med pengar. 5000 tjänar vi i månaden. Och det är fortfarande så att populationen ökar. Vilket också är positivt. Vi kommer behöva sätta hit en liten brandstation, tror jag. Nej, brandstation var det. Det var en liten medical clinic. Alltså en liten vårdcentral som jag kallar dem. Den kan vi ju sätta här, för då täcker den upp. Som ni ser här så finns det ingenting i detta området. Så jag eller ska vi sätta den här? Ska vi fundera här? Nej, vi sätter den här. Det är nog lite trevligare.
Vi ska ändå inte ha så mycket grejer här där. Så vi sätter den där. Och så ska vi sätta dit en polis också. För det har vi inte heller. Det saknar vi lite här i detta området. Så då sätter vi en polisstation här. Så ser ni att de täcker upp. Alla blir nöjda och glada. Finns det en polis lite utspritt här och var. Och jag tänker mig att vi ska... Vi har en demand for industry, ser jag här. Alltså vi har, de behöver ha lite mer industri. Så vi kan väl zona den här ytan egentligen. Vi börjar med den ytan. Så ser vi vad det är som poppar upp där. De vill ha lite mer affärer också. Ska vi placera ut det kanske? Då den här. Vi kan sätta en affär här kanske. Kan vi ha affärer hela vägen? Nej. Vi lämnar en bit ifrån rondellen där och så tar vi bort dem. Så sätter vi en liten affärsdel där och kanske en liten affärsdel där. Så finns det lite mer affärer här bredvid köpcentret. Så, och nu kommer vi behöva ha lite mer invånare snart också. Och som ni ser, det fyller på här med lite industri. Det blir jättebra. Min tanke är också att vi ska kolla på lite olika transportalternativ. Det finns ju lite olika grejer här man kan välja på. Det är som vi upplåste just för stunden. Vi kan välja på att använda eller göra busslinjer. Vi kan göra spårvagnslinjer. Och vi kan göra färjelinjer för stunden. Trolleybus, det är alltså, den går ju på typ spårvagnslinjer också, tror jag. Det är sådana bussar som är på går på de här spårvagnsmagneterna uppe i luften. Metro, det låser vi upp i 7000 och tåg vid 9500. Och flyg vid 7000 också. Vi kan börja med taxi. Ja, vi vill ju helst inte ha mer bilar på vägarna än vad vi redan har, så att det känns lite så. Vi ska däremot sätta ut postservice. Det måste vi ha. Ett post office. Vi vill sätta det här kanske. I hörnet. Det kan ju bli perfekt. Den täcker ju mer eller mindre hela ytan också. Där. De blev supernöjda allihopa. Ända här borta i det här området. Perfekt. Nu kan de skicka brev till varandra om de nu skulle känna för det. Det är kanon. Fick vi en liten yta där också. Kan vi göra så att vi zonar den blått också. Så får vi in en liten affär till där. Och ni hör. Det pingar till lite här och var. Ser vi var de uppgraderar sig någonstans. Här var någon. Vi är säkert här i detta området också någonstans. Där är någon, ja. Troligen visar att vi har satt dit ytterligare någonting som de vill ha då. Alltså en postcentral eller ja, ett brevbärarkontor helt enkelt. Så, de kräver att vi ska ha lite mer... de vill ha lite mer folk. Det är lite. Tror vi gör vi paus och spelet en sekund. Så... Ska vi se här. Här tror jag vi kommer göra något ganska enkelt. Här gjorde vi någon liten grej där vi gjorde ett litet ett square så att säga. Mata square här. Lite olika. Men allting behöver inte se ut på samma sätt. Så att vi kan ju bygga på något annat sätt här. Vi kommer fortsatt utgå ifrån att vi kommer lämna så att vi kan använda gångbanor. Men vi skulle kunna ha... Låt säga, vi ser här. Där.
bana där. Så vi tar här vägen, hela vägen dit. Så. Här blir helt enkelt ett område där vi... har... det vi har byggt på ett annat sätt. Det är raka gator rätt ut på den stora vägen. Och så kan vi lämna den så ska vi se vad vi kan... Så... kommer det ju massa rödljus, vilket jag inte vill ha. Trycker vi på den knappen. Då ser vi. Bort med rödljuset, tack. Samma här. Vill ju helst att trafiken ska flyta. Bort med rödljuset. Inga andra ställen vi har rödljus på. Nej. Bra. Så. Så kan vi ju göra så här att vi zonar det här området, för här ska vi ha bostäder. Vi gör så att vi zonar det. Som sagt, jag brukar ju alltid lämna den här yttre delen för någonting annat, för här är ju stora väg. Precis, det var det jag brukar lämna det för. Här är ju stora vägar och använder man då företag eller någonting annat i ytterkanten så dämpar det bullret, för det här är ju lite mindre vägar än de här vägarna. Och då är det mindre, mindre risk för att folket ska bli sjuka och de inte kan jobba eller vad det nu kan vara för någonting. Så gör vi. Så gör vi. Så tar vi den och så tar vi så, så kör vi det här. Så, perfekt. Och innan vi gör någonting annat så tar vi den här. Så drar vi våra gångbanor. Ibland så vill den inte. Och vill den inte så kan man ju ta all där. Tar man bort den, då kan man placera sig precis var man vill. Då kan man ju winkelivonka den precis som man vill. Så sätter jag den där. Zoomar jag in, tittar jag. Ja, nej, men det hörnet ser bra ut. Ja, det hörnet ser bra ut. Trycker jag på den all igen. Vi kanske skulle ha några passager där emellan också. Så vi tar den här. En, två, tre, fyra. Så vi sätter en liten väg där. Så sätter vi kanske en liten väg där. Och så gör vi samma sak där. Och så samma sak där. Så. Då kan de gå här emellan när det... så att de inte behöver gå så långt. Utan då kommer de att gilla att använda de här olika passagerna. Vi ska även dra en... vi kan dra hela vägen där, varför inte? Så gör vi. Och vi kan dra en liten... passage där också, så ser det snyggt ut. Följer vi linjen där. Här får vi se vad vi gör. Ska vi dra en gång på den här kanske? Nej, inte där i så fall. Får vi dra den där? Ska vi göra det? Ja, varför inte? Kan vi göra. Så får de bygga upp ett litet mindre ställe där istället. Så finns det en gångbana där. Ska vi göra samma sak här? Ja, kan vi väl göra. Så. Så har vi den ytan där. Okej. Ja, vi spränger dem. Vill de ha det så får de ha det så. Kan göra så här. Flyttar den ett steg istället. Så lämnar vi lite mer space. Så kan det vara en liten butik där och så är det en annan butik där. Så blir det snyggt och fint. Det här kommer avbrytas sen. Alltså de kommer bryta de här linjerna sen ändå. Men...
För jag har tänkt att vi ska bygga någonting annat. Så startar vi upp spelet igen. Så vi får lite folk som flyttar in. För de vill ju ha anställda här i det här området som ni ser här. De saknar folk, personal. 0%, perfekt. Då pausar vi och så säger vi tack och hej till den. Och så startar vi igång spelet igen. Och som ni ser, det poppar upp mycket folk ganska fort. Vi har high demand. Vi har hög efterfrågan för att få arbetare. Och de använder våra gångbanor. De älskar våra gångbanor här lite överallt. Jag tänkte mig följande. Att vi skulle göra en liten bussdepå. Vi skulle sätta in lite busslinjer. Var ska vi placera den här någonstans? På den här delen kanske. Eller den delen, det spelar egentligen roll. Tror vi sätter den där faktiskt. Och så zonar vi det området. Nej, det gör vi inte. För här har vi använt lite andra grejer. Så att ja, nej, det blir bra så länge. Så. Nu bara se här. Universitet är någonting som jag inte tror vi har. Eller har vi satt dit det? Nej, det har vi inte satt dit. Har vi låst upp det? I min fråga också. High school har vi. Public library. Universitet, då måste man vara uppe i 7000. Så då har vi inte kommit upp igen. Så då är det ju lugnt. Jag tänkte mig följande. Att vi skulle göra en liten bussdepå här kanske. För det är nämligen så här att när vi kommer upp i... ja, 6 och 7000. Men jag tänkte mig när vi kommer upp i 4600, vilket vi gör snart. Så kan man ha en hubb för busstrafik. Och då kan man dra flera, alltså massa olika linjer in där så att de är som en liten central för bussarna. Men vi kan börja dra lite linjer för bussarna först. Då gör man så här. Vi kan gå ut så ska vi visa. Hur ska vi dra våra bussar då? Vi kollar här. Vi tar det här verktyget. Ställer oss på bussikonen. Det är samma upplägg eller vad man ska säga är för de olika. Om vi hade valt tram report så måste vi sätta ner den någonstans. Då måste vi bygga. För här kan man välja vägar som gör att de är då, du kan gå då biltrafik och du kan ha sån. Och sen så väljer du även den här tramline då. Då väljer du linjer som gör att de är. Men nu är det bussar vi pratar om. Då tänker jag mig så här. Vi ska bygga en linje som går här. Jag tror att vi bygger en som går i hela detta området. Helst vill vi inte ha ut bussarna på den stora vägen. Utan vi kan börja... egentligen skulle jag vilja kommit upp i 4600 så vi kunde dratt den därifrån. Vi kan göra så här först. Vi bygger en liten väg in här. Som gör att vi behöver ha mer befolkning då. Då får vi zona det här området också. Så får vi mer folk in. Vi tar det här området också tills vidare. Som sagt, vi kan ju ändra lite som vi vill sen. Men för att komma upp i de här siffrorna så
där och samma sak där. Så ser det lite snyggt ut. Så kommer vi förhoppningsvis poppa upp i rätt siffra här alldeles snart. Kanske behöver ytterligare lite mer. Skulle kunna bygga lite här borta faktiskt. Här kan vi sätta lite hus. Här har vi ändå ingenting just för stunden som vi tänkte att vi ska ha. Så här zonar vi, kan vi zona hela området här egentligen. Så. Finns det lite mer bosättningar där förhoppningsvis. Ska vi ha någon liten grej här kanske. En liten kvartersbutik kanske här inne emellan någonstans. Oh, perfekt. Nu kommer vi upp i 4600. Då låste vi upp lite andra grejer här. Turism, lite oljespecialiteter, lite andra policies. En hel rad med vägar som vi sa förut där. Vilket vi inte går igenom just nu, utan det tar vi när vi behöver vägarna. Större sjukhus och lite sådana. Oil power plant, vilket är lite bättre än de kolkraftverken. Den är väldigt mycket effektivare. Kostar lite mer, men den är väldigt mycket mer effektiv. Och lite andra grejer. Det tar vi efterhand. Här skulle vi ha en liten affär, pratade vi om bara. En liten kvartersaffär. Så. Då ska vi se här. Nu har vi pengar till att bygga här också. Då ska vi bygga en liten väg in här. Men jag tror vi pausar lite. Så ska vi se hur vi ska göra detta. Det bästa hade ju varit att kört en väg som hade varit in ett håll och ut ett håll. För att få ett litet flöde på bussarna. Vi gör så här. Så. Så trycker vi på den här och på, ja, där hade vi den, ja. Bus station. Och Göta Petter, vad stor den var. Mamma mia. Vi kanske ska ha den här helt enkelt. Nej, vi sätter den här. Ni ser den orangea ringen som är här. Det innebär att det kommer vara buller. Och hade jag satt den i detta området så hade invånarna här nere, där det är klagat. Sätter jag den här kommer de också klaga. Men sätter jag den här så ser jag att det är precis att de inte kommer klaga. Vill jag ha alla bussar i rondellen är min nästa frågeställning bara. Det vill jag ju helst inte ha. Där får den inte plats. Här det känns lite långt ner. Det är lite ocentralt. Alla bussar kommer gå igenom där rondellen. Ja, nej, jag sätter den där. Vi får se. Vi får testa och se. Vi får chansa lite. Och som ni ser här, som sagt, så kommer vi kunna nu dra busslinjerna rätt in här. Vi gör så här. Kan man starta ifrån den här delen?
Jag tror vi startar ifrån den nedre. Så. Vi kan ju dra en buss in i industriområdet här först kanske. Vart ska vi välja att den ska gå då? Den kan gå ner där. Så kan den gå runt och så stannar den där. Så stannar den där. Så stannar den där. Så stannar den där. Stannar den där. Och så går den tillbaka. Då kommer den gå igenom rondellen där. Det vill jag inte, utan vi tar bort den. Så. De får helt enkelt gå här igenom den här. Det är inga större problem egentligen. Ja, det blir väl bra. Gör vi så. Trycker vi på den. Har vi skapat en busslinje? Kan man välja färg på den busslinjen? Den är ju i det gula området, så varför då kan vi välja en gul? Kan vi döpa den? Och det är bra för att hålla lite koll på vad den heter. Den här heter ju Victoria District. Victoria District. Nej. District. Trycker vi enter. Nu har ju jag valt att... Här är, återigen finns ju lite moddar. Det här är ju standarden. Det är ju den här typen av buss. Här finns ju... har jag valt en liten bättre buss helt enkelt. Det finns olika assets. Det är någon som har gjort de här superbussarna. Tar väldigt mycket där. Men jag tror att vi kommer nog räcka med de här typen av bussar. 6 stopp. Vi tar på linjen här så ser vi. Här kommer det alltså, här kan du också välja då vilken... hur många bussar vi kommer behöva i den här. Jag tror att vi kommer gå ner på 2. Jag tror inte vi kommer behöva mer. Jag tror till och med det kanske är lite overkill. Men vi kan börja där så kan vi se. Gula linjen. Där. Bygger vi en ny linje. Väljer vi nästa linje. Låter vi den gå upp i detta området. Den kan gå in här. Kan den stanna där. Så kan den stanna där. Den kan stanna här. Kan stanna borta vid kyrkogården. Den kan stanna där. Och den kan stanna... Ja, säg... Jag vill helst inte ha något stopp på den sidan där. Men den kan stanna där kanske. Och så går den tillbaka igen. Så. Och den här hette Millennium Park. Då går vi där. Väljer den. Vad ska den vara? Grön kanske. Så. Millennium Park. Heter den. Och där tar vi lite. Där tar vi den typ nu. Väljer vi den där. Här har vi. Ser vi de olika stopperna. Här kommer vi inte heller behöva mer än sig. Jag tror vi börjar med 2 bussar. Vi kan ju välja att utöka det i så fall sen. Så. Och så tar vi den här. Och så den väljer vi. Så väljer vi en ny linje. Då vill vi ha den i det här området. Mata Square. Hur ska den gå då? Ja, vi skulle kunna välja att lägga den så att den får ett stopp. Nej, vi kan ta det på utvägen. Ja, vi kan gå hela vägen här istället. Vi kan lägga ett stopp där faktiskt. Så väljer vi ett stopp här. Utanför skolan är väl kanske ett bra ställe att ha den. Utanför den skolan med. Kan vi lägga ett stopp där. Så lägger vi ett stopp där. Och så väljer vi... Jag tror faktiskt vi lägger ett stopp här på utsidan. För jag vill ha den åt detta hållet nämligen. Så den inte korsar allt för mycket. Och så kan den gå tillbaka.
kan faktiskt ta ett stopp här också utanför köpcentret, för det tror jag de kommer gilla. Och så går den tillbaka. Då tar vi den. Martha Square, och ska vi ha den. Rosa, lila, cerist. Snyggt. Den tror jag vi kommer ta den stora superbussen. Jag tror att det kommer bli en hel del människor där. Väljer vi den. Busslinjen. Marth. Jag tror det står så. Annars så ändrar jag det sen. Hur många bussar ska vi ha? Jag tror vi tar 3 till att börja med. Jag tror inte det behövs mer än 3. Och så har vi ett litet område kvar här. Då kör vi den sista. Ner där. Så kan vi gå och sätta... Vi gör så här. Så. Så. Så ja. Så. Jag skulle vilja haft den åt andra hållet där. Ja, vi kan... Nej. Nej, vi gör så här. Vi börjar med att lägga ett stopp där. Så. Och så gör vi ett stopp där. Så gör vi ett stopp där. Och så vill jag ha en här utanför äldreboendet. Och så kan den också gå till där. Och så går den tillbaka. Och den här heter Hickory Hills. Och den kan få vara orange kanske. Eller röd kan den få vara. Röd kör vi. Så. Busline Hickory. Hickory Hills. Enter. Hur många? Nej, den behöver ett långt ifrån 5 bussar. 2 max. Escape. Och så trycker vi igång spelet igen. Så ser ni här. Nu kommer bussarna rulla ut. De olika färgerna. Olika typer av bussar. Den är gul. Den är rosa. Den tar väldigt mycket passagerare. Den röda linjen. Den gröna linjen. Den röda linjen, den gula linjen. Här är de olika linjerna. Och nu hör ni att det börjar pinga till igen. De kommer uppgradera sig. Varför gör de det? Jo, nu får de ju tillgång till trafik eller till bussar så de slipper åka. Och det är jättebra, för det minskar också trafiktrycket i våran stad. Så det är ju vi väldigt nöjda över också. Ska vi följa med en buss? Vilken ska vi ta? Den här. Vi åker med den. Vi tog den bussen som gick längst bort. Kan vi ta en annan buss som går där? Har vi en, vänta lite. Den går. Zoomar vi in på istället. Åker vi med den här så ser vi hur det ser ut. Har det kommit några passagerare? Ser ni? Det går in där. Och här står ett helt gäng med folk. Det gick på 11 stycken. Nu är det 30 stycken. 13 stycken på den här bussen. Det går max att vara 30. Kan vara så att vi behöver uppgradera den här typen av buss. Den kanske är lite för dålig, för jag tror att detta var standardbussen. Som jag glömde ändra. 18. Åker vi med utanför äldreboendet. Har vi några folk som varit hälsa på sina gamla? Jajamensan. Ett helt gäng med personer. Och som kliver av för att hälsa på. Och ska vi se. Går den ett varv runt i kvarteret. Ska vi se om den vill... Plocka upp eller släppa av någon på... Ja, det är vi gjort där. På några stycken där. Så går den tillbaka till busstationen.
där de allra flesta andra personerna nu kommer att lämna. Så står det ett nytt gäng och väntar. Så. Där gick alla av och så gick det på. Och så fortsätter det så. Så, jag tror vi ska göra en sista grej på den. Det är de här bussen tror jag att vi, nej, vi valde ingen buss den. Tror vi väljer den här så får vi en liten bättre typ av buss också. Den blir lite snyggare, passar den in i våran flotta så att säga. Och som sagt, sen kan man gå här in och titta på, ja, här är då antal passagerare. Väljer man då en linje så ser man hur många står det och vart, vilken. Här är 30 stycken personer. Står och väntar vid en linje, vid en plats här. Där är vi det. Okej, och då får man hålla lite koll på det. Ja, ska vi ha mer, ska vi ha mindre? Det är ju sånt man får kika på längre fram här. De har ju precis börjat. Med det så tror jag vi avslutar dagens avsnitt. Jag tackar så jättemycket för visat intresse och tycker, har ni några idéer och tankar på vad vi ska göra, bygga eller ändra eller någonting annat, så hör gärna av er. Glöm inte att gilla avsnittet om ni tycker det var något bra att ha, och glöm inte att subscriba så att ni får inte missa något av de nya avsnitten. Ha det bra så